Hej igen, nu är det projektdags igen och nu startar jag ett nytt projekt. Jag sa ju det förra veckan att jag skulle starta ett nytt projekt. Det här ska få heta 24 in 24th, eller 24 till den 24. Och då tänker jag alltså 24 december och idag är det den 24 augusti. Så det här är ett långt projekt och det är bara smink. Det kan hända att det blir skittråkigt, men jag tänker ändå pröva, för jag har ganska mycket som jag skulle vilja bli av med, som inte egentligen är något fel på, så jag ska gå igenom allting. Ja, jag kör helt enkelt. Ni kommer få se att det, jag har liksom en grej från varje steg i sminkningen nästan. Det är några saker jag hoppar över. Jag börjar med att visa en primer som jag skulle vilja ta slut på. Det är från Revlon Photo Ready Prime and Anti Shine. Och den ser ut så här. Den här köpte jag i vintras i USA. Och det är som en, ja vad ska man säga, en liten, en fast form helt enkelt, som man har en liten svamp som man kan använda. Och jag köpte den här för att jag tänkte att ja, men här, man ska kunna ha den uppe på sminket om man blir blank. Men jag känner inte riktigt att jag använder heller sådana här blotting papers eller någonting sånt. Så att med risk för att den här blir liggande så tänkte jag försöka använda slut på den. Jag tycker den funkar ganska bra att ha under också. Och den här har jag vägt och det har jag gjort med allting. Men det är kanske inte så intressant att höra vad den väger. Men 51 gram väger den nu. Nästa steg är en foundation och den här är gammal som 17. Jag hoppas att det inte är något fel på den. Det är från Max Factor Facefinity All Day Flawless 3-in-1 Foundation. Primer, concealer and foundation in one. Solskyddsfaktor 20 och det här är Golden 75. Så. Den här är också vägt. Man ser säkert sen var jag är någonstans. 106 gram väger den. Och den här ser lite mörk ut, men jag tror att om jag... Nej, det är det nog inte. Den här kan jag nog få funka, men inte mitt i vintern för då är det för mörk. Sen så har jag en concealer. Och den är från Maybelline. Och det är den här vanliga Fit Me i färgen 10. Den ser ut sådär. Och jag tycker inte, jag tyckte om den här förut. Men nu har jag, liksom, jag tycker att den är, liksom, börjar tjorva så här i vecket. Och jag använder ju alltid puder utanpå, men jag har provat andra concealers nu som inte gör så på mig. Så att det är sådär. Sen tycker jag färgen är lite för icke-ljus. Nu funkar den rätt bra. Men, och den som är ljusast, som heter nummer 15 tror jag, den tror jag är lite för rosa. Men jag kan inte se vad jag är. Det är så konstigt, för det, jag har inte använt den alls mycket. Och det ser ut som det är någon sorts streck där, men det kan inte vara möjligt att jag har kommit så långt. Och sen så ser man in i flaskan där. Så att den här får jag får låta den stå lite grann tror jag. Och jag väger den, väger 16 gram. Så att det kan vara det som vi får hålla koll på. Sen har jag en bronzer och en highlighter som är i samma förpackning. Och det är från Bourjois Paris och det är bronzing powder and highlighter with glints of sunshine. Delice, ja, duo. Jag vet. Ja, det är en duo i alla fall. Den ser ut så. Och den här köpte jag kanske för något år sedan eller något sånt där. Och jag har knappt använt den överhuvudtaget. Och den ser ut så. Jag hoppas inte att den här blir för orange. Den är väldigt... Nej, den är inte orange, men den är väldigt brun. Men man kanske kan vara försiktig. Och den här highlighten, den blir nästan lite rosa när man sätter på den. Mycket märkligt. Jag tror inte att ni kommer kunna se det ändå, så jag orkar inte ens swatcha den. Men... Och så luktar den ju supergott. Den luktar inte choklad, den luktar någonting annat. Den luktar gott. Bourjois grejer luktar väldigt gott. Alltså, jag tror inte att jag kommer kunna ta slut på den här, inte ens på 4 månader. Men det vore ju kul att liksom se att man nådde botten eller något sånt får jag ha som mål. Men det får nog växa fram under projektets gång. Sen så däremellan så brukar ju rougen komma också. Och även contouring. Och jag har en från Makeup Store Smog som jag brukar använda och liksom köra lite contouring ibland på näsan, men framförallt här. Och den här har jag verkligen inte använt mycket, eller det kanske jag har, men det syns ingenting. Så den här tänkte jag också att det kan väl vara som mål att liksom nå botten. Och den här går ju, det är ju en ögonskugga, så den går jättebra att använda till det också, och det har jag gjort.
De här är så stora. 3,5 gram. Det är ganska mycket. Den har jag också vägt och den vägde 24 gram. Och sen så från Face Stockholm så har jag ett rouge som heter Blush on Worship. Som ser ut sådär. Lite smutsig. Det här tror jag kan vara en sån här rätt så bra höstfärg. Lite rostfärg och sådär. Den väger 21 gram. Sen har jag en till highlighter från Makeup Store som heter High Tech Lighter Full Moon. Den här måste jag ha fått i någon box någon gång för länge sedan. Och den blir bara liggande. Den är jätteglittrig. Men jag tänkte om jag har den här under den andra så kanske på något sätt. Jag vet inte riktigt. Jag har stuckit en stor grej för jag vill se hur nära botten jag var. Jag är ju jättelångt kvar. Så att komma ner till botten i den här rouget. Ja, det är samma där. Jag vet inte om jag kan använda upp det eller inte. Men jag ska göra så gott jag kan med alla de här. Jag ska vara väldigt envis och använda dem väldigt mycket i alla fall. Sen har jag en ögonprimer från Urban Decay Anti-Aging. Väger 15 gram. Jag gjorde ett streck på den här också som inte syns så mycket. Men ni ser vecket här. Där ungefär är. Sen har jag även en liten provförpackning av samma. Så att använder jag slut på den där så ska jag öppna den där också. Så jag får slut på båda dem. För jag har liksom ögonprimers på kö. Det är inget fel på den. Den är jättebra. Sen har jag en ögonbas från Pure. Eller Pyr. Jag vet inte hur man uttalar Pure. Eye Polish Base and Top Coat. Som är en liten burk så här som jag köpte i vintras tror jag. Den här är lite speciell för den är ganska lös. Och så är det sånt här litet nät som man trycker liksom. Och så får man vätska. Ja, jag ska pröva och använda dem i kombination. Den är ganska liksom skir i sin färg också så att den täcker inte särskilt mycket. Sen har jag 3 ögonskuggor från Smashbox men jag räknar som 3 också för att annars kommer jag inte vara glad om jag kommer till botten med någon och sen så inte med de andra. Och det här är ju lite av en chansning. Det här är ett litet kit som jag har haft jättelänge och de är lite trasiga för att de har gått sönder. Jag har inte använt dem särskilt mycket. Men en mörkbrun, en mellan och en ljus som ni ser. Och de är rätt så glittriga de här. Eller skimriga menar jag, inte glittriga. Så att jag får väl se hur jag kan använda dem. Och de vill jag också komma till botten med. Jag tror inte att jag kommer kunna använda upp dem. Beam heter den. En liten trio. Sen har vi en mascara från Art Deco som är ett litet prov. Här kommer jag kasta in en ny mascara om det skulle vara så att jag använder upp den här. Jag använder ju bara på nedre ögonfransarna så det går ju extremt långsamt. 9 gram väger den. Den förra ögonskuggorna vägde 54 gram. Sen har jag 2 ögonbrynspennor. Jag skyndar mig lite här för att det är ganska mycket grejer. En från Anastasia som jag använt hur länge som helst. Jag håller på att bli... Den är inte mycket kvar av. Jag har både märkt upp den på ett papper och allting. Det är en liten borste i botten och så är den här. Men den är för mörk för mig. Så jag använder den alltid i kombination med en annan penna som ni har sett förr. Om ni följde med i mitt vårprojekt från Art Deco. Den är för orange för mig. Och den här är den här gången vägt. Och den väger 7 gram. Anastasia-pennan väger 4 gram. Men den där kan jag ju mäta också. Och det är en sån här filtpenna. Så de har jag tillsammans och jag är så trött på dem så att jag spyr. Men de ska användas upp. Sen har jag en Anastasia bryngelé också. Som är helt avskavd. Den här har jag också vägt. Och den har jag använt jättelänge. 19 gram väger den. Någon dag tar den väl slut. Men när är ju frågan. Jag har en läpppenna från Miss Chic. Tror jag man uttalar det. Som ser ut så. Som också kommer från någon box. Den här är jag på papper. Hur lång den är så. Jag har vägt allting faktiskt. Det kan vara bra om man tycker att men gud, jag syns ingenting. Sen har jag en chubby stick från Clinique. Room test. Nej, jag ska läsa här. Roomiest Rose 06. Den ser ut så. Den här börjar liksom bli gammal. Oops. Det är en ganska bra färg. En sån här lite bärig färg. Som jag tror det kan vara lätt att använda. Jag gillar såna här chubby sticks. Jag har ett läppglans från Clarins som heter Instant Light som ni säkert känner igen. Jag har 2 såna här nu för tiden så jag tänkte jag måste börja med en av dem. De här är jättemysiga men varför blir de bara liggande? Jag fattar inte. 9 gram väger den.
Den här köbisteken väger 20 gram. Sen har jag ett lip frosting som jag inte har någon aning om vad jag ska kunna använda. Det är från en gammal glossy box. Jelly pong pong någonting. Det är en frosting som ni förstår. Alltså den är väldigt frostig. Och väldigt rosa. Fast jag tror inte den blir så rosa. Och så luktar den godis. Jag tror det kan vara en bra läppryl. Jag tror inte ni ser så mycket för att den är väldigt skir också när man väl får på den. Även om den ser jätteskrämmande ut i första skedet. Sen jag har en chicken lips från Model Co. Vet inte riktigt hur jag kommer använda den här, men den känns jättelätt. Det kan inte vara mycket i den här. Det kom också från en gammal glossy box. Den väger 11 gram den här. Så vi får väl se. Det är en ganska bärig färg på den här. Rosy Red heter den. Och den ser väldigt... nu gör jag sådär för att ni ska kunna se en färg. Men den är väldigt... ja, det ser ut som det bara försvinner. Jag har ingen aning. Jag ska prova att använda upp den i alla fall. Vad har vi mer då? Nu börjar det ta slut. Det var en lång video det här. Sen har jag en kajalpenna som jag ska försöka använda upp. Jag som är väldigt dålig på att använda den. Den här är från Lancôme och jag har så många svarta kajalpennor som jag aldrig använder. Och nu tänkte jag, nu jäklars. Det här är en svart, helt vanlig som jag har fått i någon så här, när man har köpt några produkter så har den här kommit med. Den här, det är en mini-variant. Men jag har två sådana här och sen så fick jag den med gloss. Ja, det är så mycket så jag... Usch. Och den här kommer jag använda under ögat, tror jag. Så det kommer ju ta sig hela tiden. Men jag ska vara lite frikostig med att vässa den också. Det är bra för bakteriegrejs och så. Men bättre att använda den lite än inte alls, tänker jag. Gammal jag. Sen har jag en sista grej som är lite speciell. Det är från Ocean Makeup Remover. Som också tror jag kommit i en box för länge sedan. Det är en sån här penna som man ska ta bort om man missar lite med kanske mascaran eller kajal eller vad det kan vara. Den här har också bara blivit liggande. Jag tar alltid en tops. Men nu tänkte jag att varför inte använda den när jag har den. Det var 24 produkter. Om det är så nu att vissa saker tar slut på vägen så kommer jag se. Ibland kanske jag fyller på med någonting annat och ibland kanske jag inte gör det. Det beror helt på. Det beror på vad jag har för behov, om man säger. Men många av de här sakerna kommer jag ju inte kunna ta slut på, tror jag. Och många borde jag kunna. Kanske inte hälften, hälften. Jag vet inte. Det vore jättekul om det var någon annan som hoppade på det här projektet också. Så vi kunde se hur det går och heja på varandra och sådär. Så att leta i era lådor och skåp och se om ni får ihop några produkter. Det behöver ju inte vara 24, det kan ju vara 12 eller 5 eller vad som helst. Det var det. Vi får se hur det går. Önskar mig lycka till. Det behöver jag. Vi ses. Tack för idag. Hej.